Fredagen den 15 oktober är det dags för Digital idag. En temadag på området digitalisering. Företag, föreningar och myndigheter bjuder på kunskap och aktiviteter om just den teknikutveckling vi nu befinner oss i. Vi befinner oss i en tid av stark teknisk utveckling. Vi behöver lära oss nya saker, vi behöver fylla på, lära om och lära nytt. Så passa på den här dagen och fyll på din digitala kompetens. Den är öppen för alla och tillgänglig för oss alla. Så därför skulle jag vilja särskilt pusha den här dagen för att bläddra i våra rapporter, scrolla på vår webb och plugga in en podd i örat och lyssna och låta inspireras av de nya kraven och den tid som nu närmar sig.